Välkommen till Morningstar. Hoppas du har det bra. Här sitter jag med några kompisar. Och jag ska filma runt och säga att där i solskenet sitter Hanna. Vi har Noah. Och nu jämte Hanna i solskenet sitter Jenny. Jag får zooma in lite grann för att det syns lite dåligt. Ja, och sen har vi där borta har vi Martin. Och vi... och vi sitter här och visionerar och tänker och pratar om youngsters och om hur vi jobbar och gör vi rätt saker. För att det finns en önskan vi har, och det är att vi ska göra det som Gud vill. Och inte att vi själva ska hitta på massa saker och göra massa saker, utan vi vill gå Guds väg. Och det är så att då måste man ibland sätta sig ner flera stycken och tänka, är detta rätt? Tänker jag rätt? Nej, så gärna, så här ska vi nog göra. Nej, så gör vi så här. Och så tillsammans kan vi hitta Guds väg. Det är jättebra för själv. Det är aldrig bra att gå själv. Det är mycket bättre om man är flera stycken som hjälps åt och tittar och visar för att hitta vägen. Det var dagens morgonstart. Ha en riktigt bra dag, så ses vi imorgon igen. Jag ska filma igen med ett varv. Får ni vinka fint? Hejdå! Se, så fint det blir. Så